Hur många är det vi bygger? Totalt ska vi bygga 550 här. Det är väldigt roligt att vi kommer igång med så mycket lägenheter. Och nu under kvartal 2 har vi faktiskt startat lite över 80 lägenheter till här. Utöver dem vi har. Det är väldigt trevligt. Och det är inflyttning ut till hösten. Börjar det. Första etappen. Ja, det är väldigt trevligt. Det är väldigt trevligt med de här socklarna och balkonger runt hela husen. De heter L- och P-hus, va? Och punkthus och Punkthus och låghus. Jo. Välkomna till Åby Stallbacken i Mölndal. En produktion som vi kör för fullt och har lite inflyttningar här i början på hösten. Det blir en 550 lägenheter. Fantastiskt trevligt område. Och välkomna också till en liten presentation av Wallenstams kvartal 2 2016. Vi är nu halvvägs i affärsplanen. Det känns som vi har alla siffror går åt rätt håll. Förvaltningsresultatet ökar, driftnätterna ökar, vi har fin värdetillväxt i våra fastigheter. Vi har kommit igång med mycket produktioner. Vi bygger nu cirka 1700 lägenheter. Så att allting går precis åt rätt håll. Men det kunde vara trevligt att höra lite mer detaljer kring siffrorna. Ja, precis som du säger så är vi halvvägs i affärsplanen där vi har substansvärde som ett mål. Att ha en genomsnittlig tillväxt på 10% i snitt per år. Nu för den här halva tiden har vi i snitt 13% per år, lite drygt 13% till och med, vilket är jättebra. Vi har ju valt substansvärdestillväxt som vårt mål på grund av att det får med hela vår verksamhet. Vi får med vår lönsamma nyproduktion där vi har ungefär 600 miljoner i värdetillväxt för bara det här första halvåret 2016. Men eftersom vi bygger främst för vår egen förvaltning så får vi också in det i vårt förvaltningsresultat där vi får in ungefär 60 miljoner. Och om man bara tittar på driftnettot så ökar det med 4% mot föregående år på grund av att vi får in den här nyproduktionen i förvaltningen. Men vi har ju också våra befintliga fastigheter som vi måste ta hand om. Vi har en effektiv uthyrning och också en effektiv förvaltning som skapar ett bättre driftnetto för oss med ungefär 3% bättre mot föregående år. Trots att vi faktiskt haft ett sämre klimat det här första halvåret. Vi gör även värdeskapande investeringar i våra fastigheter. Och allt det här tillsammans gör att vi har en värdetillväxt på våra befintliga fastigheter på ungefär strax över 1 miljard för de här 2 första kvartalen 2016. Om vi går ifrån siffrorna lite och ser vad vi har gjort mer under de här 2 första kvartalen eller det här kvartalet så har vi emitterat en ytterligare grön obligation på 400 miljoner. Så totalt nu har vi 900 miljoner i gröna obligationer. Och det används då för att refinansiera vår vindkraftssatsning. Vi har även startat nyproduktion på cirka 100 lägenheter det här kvartalet. Bland annat här i Åby Stallbacken. Vi har också färdigställt en nyproduktion och det är i Stockholm, Månspinnaren i norra Djurgårdsstaden på ungefär 121 lägenheter. Så summa summarum så går verksamheten precis som Hans nämnde väldigt bra och alla siffrorna pekar uppåt. Ja, det är ju fantastiska tider för fastighetsbranschen. Låga räntor och tillväxten högst i Europa. Låg naturligtvis men ändå en tillväxt. Så det kan ju inte vara bättre tider för fastighetsbranschen i stort vill jag säga. Men du ser inga risker? Jo, alltså man försöker i sådana här tider identifiera så mycket risker som möjligt för att på något sätt positionera sig på ett så bra sätt som möjligt mot dem. Vi såg ju här under maj-juni att det fanns tveksamheter på bostadsrättssidan då man hade problem att få folk på visningar. Det var färre avslut och så vidare. Om detta nu var ett trendbrott eller en liten darrning när man införde amorteringskravet, det får vi se nu i augusti-september då det kanske normalt sett ska komma igång ordentligt.
Men vi får se om det blir ett start på en fallande trend. Då ska man veta att Wallenstam i ett sådant läge har ju då i första hand hyresrätter. Så att faller bostadsrätterna på något sätt så kommer efterfrågan på hyresrätter naturligtvis öka ytterligare efter nästan en hysterisk efterfrågemiljö. Det som kan hända då är att inte bostadsproduktionen startar i den omfattningen som man har trott. Och det kommer då göra att byggare eller entreprenörer kan lämna priser, vilket kanske kan göra att det blir en ökad konkurrens mellan bostadsproducenterna så att det blir kanske till och med fallande priser. Våra bostadsrättsproduktioner som vi har framför oss kan vi på ett enkelt sätt ställa om till hyresrättsproduktioner. Så det känns också som att vi kan hantera ett sådant problem på ett väldigt bra sätt. Sen har vi den fastighetsmarknaden i stort och man känner att det finns en osäkerhet, att det finns något sätt att fastighetspriserna på något sätt skulle kunna falla. Och då känner jag ju att vi ligger väldigt väl positionerade, för att då gäller det ju, inte minst från min erfarenhet från krisen förra gången, att ha fastigheter som ligger i centrum när det gäller kommersiella fastigheter. City. Och alla våra kommersiella fastigheter ligger i city Göteborg. Och våra bostadsfastigheter ligger i Stockholm, Göteborg, Uppsala, i populära bostadsområden. För det fick man lära sig under förra krisen, som sagt, att läge, det är det enda som betyder någonting. Så där tycker jag också vi har hanterat den eventuella risken på ett väldigt bra sätt. Sen så kan man ju naturligtvis ha en oro för den finansiella situationen i hela Europa och naturligtvis i Sverige också, med en nollräntemiljö som man ser under lång tid framöver kommer gälla. Och hur går då refinansieringen till? Vi har då en soliditet som är 40%, högre än 40%, och blir bara starkare och starkare för varje kvartal. Vi har en belåningsgrad som är under 45%. Så att där känns som att vi har en otroligt stark balansräkning, vilket gör att vi, tack vare att vi också samarbetar med så starka finansiärer, kan känna oss trygga i refinansiering av alla de projekt som vi har. Vi har ju 13 000 som sagt i pipeline som ska byggas. Så att vi har fullt upp att göra med investering i många år framåt. Så att framtiden känns väldigt ljus. Och mot bakgrund av alla det resonemanget jag haft kring de riskerna som vi känner påtagligt kan finnas, så känner jag att Wallenstam har positionerat sig på ett unikt bra sätt som jag är väldigt stolt över. Så att jag känner att framtiden är ljus med alla de produktioner vi har, i den marknaden vi är och på de ställena vi är. Så med de orden vill jag tacka, eller vad säger du, Susanne? Ja, tack. Och gå in och läs rapporten på vår hemsida för mer information. Tack så mycket.